Tjenare och varmt välkommen till en ny video och spännande video här på min lilla YouTube-kanal. Jag hoppas att ni mår bra ute i världen, för det är vi helt enkelt. Dagarna går väldigt fort, det är nice och bra också. Förstår ni, julafton är ett par månader till kanske, men det går fort. Idag vill vi tänka testa lejonchoklad. Kul. Det är lite mer kompakt, men ja, jag ska inte mer än jag kan få en, ja. 4 av 5 får de här. 4 av 5 lejon får de här faktiskt. Nice. Jag hoppas att ni gillar min video. Glöm inte att like, kommentera, prenumerera, subscribe på min kanal. Så får vi se nästa video. Välkomna med. Hejdå.